ね、こんなの。食べてよ。食べてよ。Du letar till backen två gånger, kastar till mig. Bort till mig. Ja, ropar du nu och blir jätteglad. Det var ju roligt, vi gör det en gång till. Sale que señor, no va a cambiar papá. Tota vi.
20 minuter. Och skriva. Indeed. Indeed. Bra. Nu ska vi hämta henne. Kan du gå halva sträckan fram? Så går du fram och klappar om henne. Säger att hon är jätteduktig. Mattis lilla gullegryn. Så tar du henne och kommer till mig. Jättebra. Då vänder ni så går ni med långt koppel. Så blir vrålen på höger sida. Jättebra. Så vänder du och går på andra sidan. Väldigt dålig min. Ja. Ett lån. Jättebra. Så vänder du och går en gång till. På höger sida. Och så vänder du igen. Jättebra. När vi vill bara framla, stanna och släpp kopplet, vänder in och titta mot fram. Då kan du gå halva sträckan till koppänden utav framlet. Ja, kommer du till mig? Bra, så går du med lös hängande koppel ner till stigen. Pratar med henne så att hon är jätteduktig.
Det vänder du. Kommer du tillbaka? Bra. Då får du gå en gång till. Då vänder du. Kommer du tillbaka? Slapp om henne och säga att hon är jätteduktig. Hunden också. Ge dig stöket huvan och så går du till det andra stöket. Så när du pratar med stöket, tar av huvan. Tar av huvan. Bra, så kopplar du henne. Det är alltid positivt när de blir glada när man tar av huvan. Så, publiken med språng. Oh, just think of it on your phone.
nästan färdig.